day to day, I'm blind to see and find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body and it flows right through your blood. We can tell each other secrets and remember how to love. Okej, hej på er och välkomna till en ny video. Hjälp, är det bara jag eller blir min tröja så här? Det blir som en så här, vad heter det? Synonym? Nej, Okej, skit. Jag hoppas allt är bra med er. För mig är det ganska bra. Jag är ganska ont i huvudet. Men annars är det bra. Det är måndag. Och jag tänkte spela in en ny video. Det här blir ingen vlogg, vilket typ alla mina videos är. Tror jag bara gjort vloggar. Nej, det har jag inte gjort. Kanske vi har dött nu, två stycken. Jag har haft ganska mycket, eller några, två stycken frågestunder på min Instagram. När ni har fått ställa frågor till mig. Jag har faktiskt fått väldigt många som frågat ifall jag kan göra en... Vad heter det nu då? Outfits of the week. Så jag kommer visa upp alla mina outfits jag har en vecka. Och jag har inte sett en sån här video sen typ så här 2014 när Linn Ahlberg la upp en. Man kanske inte gör såna här videos längre. Men jag tänkte prova, det kanske blir jättekonstigt, det kanske blir bra. Men jag hoppas att ni, ja, någon kanske inspireras lite, någon kanske, jag vet inte. Men jag tänkte visa min outfit idag, jag har ganska tråkig outfit idag. Typisk måndagsoutfit. Jag kan hämta mina ytterkläder också, kan ni få se hela outfiten. Ja. Så här såg jag ut idag. Ser ni allting, skor, jeans, jacka, tröja. Jag. Jag kan ju börja med att jag har den här jackan på mig, som är min syrras. Alice är ju i Bali. Och jag saknar henne så mycket, men jag har ju hennes garderob. Vilket är det bästa jag har varit med om. För jag lever i hennes kläder, så det är helt underbart. Bland annat är den här bomberjackan hennes. Man kan faktiskt ha den åt båda hållen, så man kan köra all in i neon Leo om man vill det. Jag kände för att vara grön idag. Den här kommer ifrån Sandro. Jo, den här kommer ifrån Sandro. Asnice, så den är faktiskt väldigt varm och skönt. Kände mig lite cool i den idag. Det var länge sedan jag hade bomberjacka faktiskt. Men den hade jag idag, den sitter här. Sen så hade jag även denna Alice väska. Den här är från Alexander McQueen. Alltså den är helt underbar, alltså den rymmer så mycket. Alltså man kan liksom, man kan ju, ja. Jag hade idrottskläder, allting i den här. Ja. Sen går vi vidare till the main outfit, så att säga. Jag hade på mig den här t-shirten, långärmade t-shirten, som jag köpte i söndags, eller i förrgår, igår. Köpte den här igår, från H&M Man. Vilket faktiskt verkligen tips, för jag har hittat ganska mycket grejer, speciellt typ hoodies och t-shirts och collegetröjor. Den här var på rea, kostade typ så här 150 spänn på rean. Bara en långärmad vit t-shirt. Jag har faktiskt levt i sådana här tröjor på sistone. Främst för att Alice har väldigt många såna här tröjor och jag har lånat hennes kläder. Men jag tycker faktiskt det är jättenice. Med bara så här simpelt, snyggt och så kan man ha ganska mycket smycka till, tycker jag. Sen hade jag de här ljusen till, verkligen, alltså verkligen tråkiga, men nice, funkar till allt. De här är från Mango. Ja. Och sen hade jag de här skorna. Som är i lack, skitsnyggt och så här karborre. Också använt jättemycket på sistone. Och de är från Väsk. Alltså det är här WESC. Så det var väl min outfit. Sen har jag haft lite smycken också. De här smycken jag har haft på mig idag har jag verkligen typ varje dag. Okej, smycken. Först det här armbandet som är min mors. Jag hittade det i hennes smyckeskrin. Vet icke var det är ifrån. Sen här den här ringen från Another Stories. Tipsar verkligen om Another Stories smycken. De är jätteprisvärda och snygga. Sen är den här ringen. Den här ringen är ifrån... Fuck. Vi har bygger hemma. Det är ju det som låter. Men jag orkade inte bry mig. Jag ville spela in det här ändå. Men den här ringen. I alla fall från Sadig. Glittrar lite. Gud vilken ful nagel. Och sen har jag lite ringar på den här handen också. Först har jag den här. Som det står Oliver på. Sen har min lillebrorsa med mig på fingret. Lite gulligt. Den vet inte var den är ifrån. Sen är den här från Lotta Hasselblad. En liten vinge. Sen har jag den här som glittrar. Det är en systerring. Så jag, min syster och min mormor har den här. Den är från Edblad. Och sen så har jag en
vinge. Båda de här är faktiskt systeringar. Alice har en likadan som hon fick av mig i julklapp. Den här är också från Another Stories. Sen halsband har jag den här. Det är små vågor. Köpte den på Kaelon Sliders. I Sri Lanka. En kedja som jag hittade hemma. Vet inte var den är ifrån. Och det här halsbandet från Halsbandprinsessan som jag älskar. Tips. Jag tycker verkligen att ni borde följa dem på Instagram. Eller följa henne, Agnes, på Instagram. Alla pengar går till barncancerfonden. Så jag tipsar verkligen om det. Och till sist så har jag örhängen. Från H&M. Det är så här små ormar som hänger i. Det var allt för måndagens outfit. Vi får se hur det här blir. Jag kanske borde... Jag har inte bestämt vilka kläder jag ska ha den här veckan. Tänk om jag bara jättefula kläder den här veckan. Jag får väl försöka läsa det. Men vi ses i alla fall imorgon med en ny outfit. Oj, nu ringer min mobil. Vi ses imorgon med en ny outfit. Puss och kram. God morgon och välkomna till tisdags outfiten. Just nu låter det där ute. Som sagt, vi har byggjobbar hemma. De är i hela huset så jag tänkte att jag ska undvika dem. Men jag hoppas att ni inte påverkas för mycket. Men jag tänkte visa min tisdags outfit. Just nu står jag i mammas garderob. Jättefult ljus. Okej, jag kanske ska byta ställe. Alltså jag vill verkligen fruktansvärt bleka. Det här var ju inte kul ens. God morgon på er och välkomna till the next outfit. Alltså fy fan vad blek jag var här. Fy fan, jag har ändå sminkat mig på det sex. Ser jag ut här? Ja, mitt hår blev icke som jag ville. Jag gör faktiskt aldrig någonting med mitt hår. Jag bara vaknar upp och sen så får det bli som det blir. Idag blev det ju inte som jag hoppades. Så det blev väl uppsatt idag också, även fast jag tvättade igår kväll. Ja, men alltså jag ser ju helt galen ut. Ja, jag ska visa tisdags outfit. Det kanske inte var det bästa möjliga ljuset här, men så här ser min outfit ut idag. Jag har en skjorta, även denna köpte jag i helgen på H&M Man. Recommend, recommend. Den är så här i, jag vet inte hur man förklarar tyget. Men jag tycker den är snygg. Jag tänker att nu till vardags kan man bara knäppa upp den, ha den lite så här på sidan. Sen till helgen kanske man kan knäppa upp en till knapp och ha någon snygg bralett under den något så blir det lite festligare. Och till det har jag de här skinnbyxorna som är Tovas. De är ifrån Mango. Och har lite snygga detaljer med nitar och sånt. Och den här är som sagt från H&M. Sen har jag typ exakt samma smycken. Jag har samma halsband som jag berättade igår. Jag har ett par andra örhängen, guldiga ringar. Från H&M. H&Ms örhängen rekommenderar jag verkligen. Jag hittar typ alla mina örhängen på H&M. Skitnice, skitsnygga, skitbilliga. Ja, sen är jag exakt samma armband och ringar och allting. Så det här är dagens outfit. Jag tänker jag kan visa sen hur jag ser ut med ytterkläder och allt. Men nu, oj, nu har jag lite bråttom till bussen. Så jag ska skynda mig dit. Okej, jag är i skolan nu. Men jag tänkte jag kan visa hur min outfit ser ut med liksom ytterkläderna också. Så först har jag den här väskan från Sandro. Det ser ut så här, skit nice. Sen har jag en jacka från Stand. Det ser ut så här. Och till sist har jag ett par sneakers från Sabic. Så det här är tisdags outfiten helt enkelt. Vi ses imorgon. God morgon på er. Hoppas allt är bra. Idag är onsdag. Jag är skitsen till skolan. Så, eller nej, jag är inte sen än. Men jag håller på att missa min buss. Så att jag tänker att jag kommer inte hinna visa er min outfit innan skolan. Men Tova eller någon kanske hjälper mig att filma inne i skolan eller efter skolan. Vi löser det helt enkelt. Men nu måste jag springa på bussen. Hej då mami! Älskar dig! Alltså det är så halt här. Det är helt stört. Ändå har jag inte ramlat än. Men om jag ramlar nu kommer jag spilla kaffe eller över hela mig. Så då kommer jag börja gråta eller något. För fan. Oh! Nu går min buss om typ 30 sekunder. Där borta i busshållplatsen. Okej. Alltså hörni. Kan vi take a moment? Alltså jag älskar solen. Nu får ni se lite av mina smycken, örhängen. Just det, jag har en ny ring på mig idag. Den ser ut så här. Jag köpte den här om dagen. Men jag kan berätta storyn bakom det sen. Hej på er. Min buss som jag sprang till, ni vet. Till var skitsen. Så nu missade jag bussen på Ropsten. Så nu kommer jag komma sent. Till skolan då.
Så ni ser ju hur fint det är när solen skiner. Ja, det är jättesynt att det kommer de människorna. Men nu är vi i alla fall på väg till skolan. Jag och Tova har extra franska på onsdagar. Så vi ska gå på den. Annars har vi typ inte så många lektioner idag. Men jag kan visa min outfit lite så här. Nu kommer det lite människor. Okej, jag kan ju berätta storyn bakom den här ringen. Det var typ en vecka sedan. Jag åker från skolan. Då står Jakob och väntar på mig och Tova från bussen. Och så ska jag skrämma honom. Så jag springer och hoppar upp som en apa på honom. Jag vet inte varför. Men han är inte beredd. Så han liksom börjar falla. Och då ramlar jag. Och jag ramlar. Så jag är uppe på honom och ramlar rakt ner på liksom en sån här hög snödriva. Som är liksom lerig och allting. Så jag lerar ner alla, alltså hela vuxna. Skulle åka direkt från skolan till Valentine's middag. Min mamma och Nova och Oliver. Så jag bara, jag måste köpa ett par nya byxor, jag kan inte på dem här. Och då skulle jag gå till, jag vet inte om det är Big Big Lions gå. Och då så hade de stängt, så då så låg det indiska där istället. Och då gick jag in på indiska, hittade inga kläder, inte riktigt min stil på kläder. Men jag hittade den här ringen. Så tips. Tips, indiska ringar. Okej, Tova filmar min outfit nu. Jag har liksom inte riktigt kunnat göra det. Så först har jag lite grann skor som jag hade häromdagen. De är från West. Sen så har jag ett jeans från Zara. En skjorta som jag inte vet var den är ifrån. Och över den så har jag en neon hoodie. Och sen så har jag Tovas jacka från Monkey. Som ser ut så här. Så jag är lite grön idag. Sen så har jag lite smycken, det här tror jag är från Edelblad. De här ringarna har ni sett sen innan. Armbandet också. Den här är från Indiska. Och örhängena är ifrån H&M. Och till sist en väska från Sadig. Och här är min outfit idag. Tack. Over and out. Och det har blivit torsdag. Och jag har glömt att visa min outfit. Nu ligger jag här i pyjamas. Det är nämligen så att igår så jag skulle fan visa min outfit och fan. Igår så var det onsdag och jag visade min outfit i skolan. Men sen så på kvällen så hade jag och Tova Valentine's Day. Så vi skulle egentligen haft en Valentine's Day på Valentine's Day såklart. Men det blev inte av, så då vi bara, vi tar det nästa onsdag. Så igår hade vi det. Så vi käkade middag på kommendören. Så himla mysigt och fett god mat. Jag tog kanske en bild på Snapchat, jag kan klicka in den. Här, så ni kan se den. Jag hade nämligen på mig en kjol, eller egentligen bara en klänning från NAKD. Som var rosa med, syns igen, rosa med leopard, röd leopard. Sen hade jag strumpbyxor, de här svarta skorna från Wesk. Det är typ mina favoritskor. Och sen så hade jag på mig en stickad tröja från Another Stories. Och en skinnjacka från Sara, tror jag, som det står såhär Girls Rule på baksidan. Så det var min outfit. Efter vi hade käkat middag så åkte vi hem till Tova och sov hos henne. Så idag hade jag på mig Tovas kläder. Bland annat den här stickade tröjan från också Another Stories. Och sen så hade jag ett par jeans som jag inte vet var de är ifrån. Nu har jag på mig pyjamasbyxor. Om ni undrar var de är ifrån så är de ifrån Lexington. Blev en tokig dagens outfit idag. Men jag kommer självklart visa min outfit imorgon. Jag tänkte bara visa smyckena jag har på mig idag. Först så har jag det här halsbandet från Kilo Slivers som ni har sett sen innan. Men sen har jag även det här halsbandet. Som mina kära vänner har gjort. De heter Lacoos. Det är ett UF-företag. Just nu säljer de halsband för att få in pengar till företaget som är skitsnygga. Ni ser det med lite dödskallar och sånt. Och sen hade jag samma örhänge som igår från H&M. Men det var dagens outfit. Okej, ni såg ingenting av min outfit. Ja, men vi ses imorgon. Okej, fredagen har anlänt. Så jag betyder även sista outfiten. För jag kommer bara visa måndag till fredag. För imorgon ska jag ändå jobba. Då kommer jag tråkiga kläder på söndag. Då åker jag till, just det, på söndag åker jag till Teneriffa och då blir det ingen outfit. Då kanske det blir vlogg istället. Men det här är dagens outfit. Jag är väldigt sen till skolan så jag tänker att jag visar resten av outfiten sen. Jag har gjort mig en liten latte med hälften havre, eller det är laktosfri mjölk och sen hälften havremjölk. Det är någon ny Ala gjort. Tipsar verkligen den, så jävla god att ha i kaffen. Men vi ses i skolan, då visar jag min outfit. Okej, jag tänkte bara visa lite mina smycken. Jag har på mig de här halsbanden, ganska många. Halsbandsprinsessan som jag berättade om i måndags.
Sen har jag på mig, oj, nu blev det jätteroligt. Här har vi Lacoste, jag berättade om dem igår. Här är inte halsband från Kilo Slider. Så sen har jag bara guldig kedja. Och sen har jag örhängen från H&M. Och smycken i samma som sen innan. Men jag tänkte att jag avslutar den här Outfits of the Week här. Tack för att ni har hängt med, så ses vi i nästa video. Okej, så klippet där jag visade dagens outfit är helt borta. Men jag är hemma nu, så jag tänker att jag hoppar in lite och visar outfiten nu. Först har jag i alla fall den här t-shirten. Det var en svart helt vanlig t-shirt från Koss. Den blev lite hårigare med jacka. Men sen har jag en leopardkjol som ser ut så här. Den är från Chiquel. Och sen så till sist har jag de här skitcoola sneakerserna. Som jag faktiskt inte vet var de kommer ifrån. Jag vet inte så mycket mer än så. Det var dagens outfit. Ja, så det var allt för Outfit of the Week. Jag hoppas ni gillade videon. Jag hoppas ni kanske inspirerades lite eller tyckte det var mysigt att kolla. Tack så mycket för att ni kollade. Puss och kram!